vet jag. Jag hinner inte med. Vad sitter bromsen där? Det är en fråga som Per skulle kunna komma med. Hon skrattade åt mig när jag sa att hon hade glömt sätta. Slänger mig ut ett ankar eller? Tryck upp lite på innertygen så hon inte bryter sig igenom. Nej, det vet man hur man gör. Man har då in moroten igen. Ja. Ja, men det var skönt. Så blir det inte Sundsvall för fan imorgon. Då får man följa med på skruv. Innertygen lite mot halsen. Jättebra. Snyggt. Och håll ihop benen nu när du ska bryta av. Hästen fes.